God kväll. TV4-nyheterna kan ikväll visa de första rörliga bilderna från den israeliska bordningen av fartyget Estelle som för Ship to Gazas räkning försökte bryta Israels blockad av Gaza i höstas. För trots Israels försök att beslagta alla filmer och bilder så har Ship to Gaza nu lyckats få ut en videofilm som visar att den israeliska bordningen inte var så fredlig som den beskrivits. Stefan Borg rapporterar. Israeli soldiers don't obey your commander. This is either act of war or act of piracy. This is unacceptable. Det var på förmiddagen den 20 oktober i höstas som israelisk militär bordade Ship to Gazas Finlandsregistrerade fartyg Estelle på internationellt vatten 30 sjömil från Gazas kust. Det mest anmärkningsvärda är att man ser en militärmakt med skarpladdade vapen gå på en båt i internationellt vatten och använder sin våld mot civila. Alltså det är användning av direkt våld mot civila på internationellt vatten. Alla soldater var maskerade och beväpnade med automatvapen och elpistoler. Besättning och passagerare hade barrikaderat sig runt styrhytten, men det passiva motståndet bröts snabbt upp. Det första som hände var att de brottade ner och elchockade en grekisk parlamentsledamot. Vi såg vilket våld de använde och kom emot oss och visste inte riktigt sådär vilken nivå av våld de skulle använda mot oss som satt lite längre mot styrhytten. Minst ett dussin civila ombord ska ha utsatts för förlamande elpistolchocker. En av dem var Anders Widell. Så efter att jag hade blivit träffad första gången där så drog de bort mig och la mig på mage på däcket och satte såna här buntband runt händerna på ryggen. Då. Men då fortsatte de med den här elpistolen i ryggen trots att man låg på magen. Estelle boxerade sen till Ashdod i Israel där flera ombord togs till domstol och anklagades för allvarliga brott. Landsförräderi, hjälpa fienden under krigstillstånd och så vidare. Domaren var mycket bra. Hon avfärdade dessa direkt. Helt nya bilder. Alltså, Stefan Borg, vad skulle du säga är det mest intressanta med de här bilderna? Ja, en sak som är intressant med det här är att de här israeliska soldaterna är maskerade. Israel vet naturligtvis att man agerar i närheten av vad som är acceptabelt för många i omvärlden. Och man har också i åminne vad som hände för snart 3 år sedan på det turkiska fartyget Mavi Marmara på den första Ship to Gaza-seglatsen där 9 människor dödades av israeliska soldater. Så man vill helt enkelt inte bli identifierad ifall det skulle ske någonting sånt här igen. Det andra som är intressant är vittnesmålet som vi hörde i reportaget om övervåld, det vill säga liggande, handbojade passagerare som utsätts för elchocker. Ship to Gaza kommer ju aldrig fram. Nej, men man kan säga att budskapet kommer fram. Därför att en allt större del av omvärlden kräver ju nu ett slut på den här blockaden. Både krigen 2008, 2009 och i fjol hänger direkt ihop med blockaden. Hela FN-systemet, EU, Sverige och många andra länder kräver ju att den här blockaden ska upphävas så snart som möjligt. Tack Stefan Borg, och det blir mer om detta i 22-nyheterna.